Fru talman! Efter det fruktansvärda islamistiska terrorattentatet i Frankrike där en 47-årig lärare brutalt mördades så har den franska regeringen tagit initiativ till att utvisa 231 islamister som på olika sätt kan knytas till den våldsbejakande miljön. Nu är det republikens fiender som ska bara rädda, lyder budskapet från den franska regeringen. Striden mellan den våldsbejakande islamiseringen och det fria demokratiska samhället är inget unikt för Frankrike. Sverige sticker ut i Europa med tusentals individer som är kopplade till den våldsbejakande miljön enligt Säkerhetspolisen. Och jag skulle vilja veta, fru talman, hur många av de här utlänningarna kopplat till den miljön som den socialdemokratiska regeringen under sina 6 år vid makten lyckas utvisa från Sverige. Och som ett viktigt klargörande till svenska folket betraktar justitieministern överhuvudtaget de här utlänningarna i enighet med Frankrike som fiender till vår nation. Tack så mycket, justitie- och migrationsminister Morgan Johansson. Varsågod. Tack, fru talman. Regelverket är så att begår du brott i Sverige och inte är svensk medborgare, och särskilt om du begår allvarliga brott, ja, då är det utvisning som gäller. Och jag är också beredd att stärka det regelverket. Och jag har precis tillsatt en översyn av just utvisningsreglerna för att se till att man med ökad effektivitet kan genomföra det. Sen finns det en särskild problematik ibland att även om man beslutar om en utvisning så är det inte alltid så att det enskilda landet som ska ta emot sina egna medborgare vill göra det. Och då får man arbeta bilateralt med de länderna för att se till att man också kan verkställa det. Men uppemot 90% av alla utvisningar som beslutas, de verkställs också. Och vi arbetar med de länderna för att de länder som är ett problem för att se till att det ska bli lättare. Afghanistan och Marocko är exempel på länder där man inte tidigare kunde utvisa brottsdömda till, men där man nu kan efter regeringens arbete. Och vi jobbar nu med 3 ytterligare länder, Irak, Iran och också Libanon för att se till att det också ska underlätta. Men svaret på din fråga är, begår man brott i Sverige, inte svensk medborgare, mycket. Då ska man också utvisas. Tack för det. Adam Martinen, varsågod. Fru talman, jag kan specificera frågan väldigt specifikt. Lagen om särskild utlänningskontroll som ger möjlighet för oss att utvisa utlänningar som på olika sätt utgör säkerhetshot. Hur många har utvisats med hjälp av den lagen under regeringens 6 år vid makten? En ganska specifik fråga som jag tycker man borde kunna begära ett svar på från justitieministern och migrationsministern. Sen vill jag också ha ett konkret svar på om man likt Frankrike betraktar de här islamisterna i den våldsbejakande miljön i Sverige som nationens fiender. Tack. Tack, justitie- och migrationsminister Morgan Johansson. Varsågod. Tack, fru talman. Vi har fattat beslut om ett antal utvisningar. Men så gäller det ibland att det kan vara svårighet att verkställa dem. Och där är vi i precis samma läge som Frankrike. Också Frankrike kan besluta om utvisningar, men där det sen kan vara svårt att få dem verkställa beroende på att det landet i fråga kanske inte vill ta emot dem. Eller också att Europakonventionen säger att man får inte lov att utvisa om det finns en risk för att de till exempel blir dödade eller torterade. Så att den situationen befinner vi oss alla i, men vi skiljer oss inte på något sätt i vår syn när det gäller detta i förhållande till Frankrike.